kunden är här, du har rensat bort allting som kan hindra kommunikation och relation med den här kunden. Inom relationspedagogik så pratar man om, Aspelin pratar 2018 om att det finns 3 olika aspekter av relationskompetens. Den ena är kommunikativ kompetens, det vill säga lyckas jag med mitt ansikte, mitt kroppsspråk och mitt språk positivt kommunicera med de här. Sen också den här del 2, socioemotionell kompetens. Det vill säga lyckas jag se att kunden är irriterad och förstår att inte svara med irritation. Kommer med irritation, lyckas du då med ödmjuk vänlighet samtidigt som du är tydlig och har tydliga gränsdragningar. Kommunicera med kunden så att du alltså lyckas reglera deras emotioner. Notera, du behöver inte respondera eller svara eller reagera på deras emotion, utan din uppgift är att reglera deras emotioner. Och helt plötsligt vet man då när man sitter där i den där situationen att nu får jag inte respondera med ilska eller irritation själv, utan jag behöver ha en annan approach som inte handlar om att slå i underläge. Det vill säga vi behöver inte ödmjukt blotta på strupen för besökaren. I den här situationen då fortsättningsvis relationell kompetens. Så den tredje fasen handlar om differentieringskompetens. Och differentieringskompetens handlar om, klarar du av att reglera avståndet till besökaren? Och det här betyder att du inte distanserar dig från besökaren och tänker att du är någonting helt annorlunda än besökaren. Men inte heller så att du blir bästa kompis med besökaren heller, utan att du har en professionell distans. Och den där professionella distansen är varm, den är vänlig, den är tillmötesgående, men den är inte aneleva. Den är inte heller, den kommer inte heller underifrån. Men å andra sidan, du slår inte heller överifrån och har någon sorts maktövertag över kunden. Så relationskompetens, Aspelin 2018. Lärarens relationskompetens ifall man vill läsa den. Men i den här relationskompetensen nu då, så om du ser disken som ett klassrum snarare och som en lärande situation kanske hellre än som en sån här kundservice. För det är det vi vill bli av med, den här new management-synen på personen som kommer dit som en kund som har rätt till en service som du är skyldig att ge. För båda de där lägena leder till missbruk av makt, både hos den ena och hos den andra. Och överdrivet propsande på sina rättigheter i båda läger, vilket distanserar snarare än för oss samman. Men om vi då båda är där för att lära oss någonting vid disken, då behöver du se, och jag brukar berätta den här historien för jag har också, situationen är som följer. Du är i en affär. I affären finns det 2 kunder och ett försäljningsbiträde. Du tittar på den här situationen. I den här situationen så står den ena kunden står och pratar med försäljningsbiträdet. Försäljningsbiträdet är mycket tillmötesgående, mycket trevligt med den här kunden. Den kund dock som står bakom, den får inte en blick, den får inte en antydan till att man har sett den. Och den här första kunden är heller inte medveten om kunden för att den andra står bakom. Den enda som kanske ännu är medveten om kunden bakom så är den här. Men den här tror att de 2 är ensamma. Så de har nu övergått från att diskutera det faktiska ärendet till att diskutera vädret eller det senaste parkeringsbygget. Jag vet inte vad. Men om du istället för att se på den här som en kö där man ignorerar den andra personen och istället ser på det här ur ett klassrumsperspektiv, då behöver man fundera på att som lärare har du inte möjlighet att ignorera det att 2 eller 3 eller 5 andra elever
sitter och viftar och vill någonting. Utom du hamnar att ha huvudet på skaft. Så när jag berättar om den här situationen för försäljningsbiträden så brukar jag ha folk att fundera på vad kan man göra för att liksom förbättra den här situationen. För irritationen växer hos kunden som står bakom. Irritationen växer också hos butiksbiträdet som upplever att den här borde sluta prata men inte ger signaler om det kanske på ett vettigt sätt. Så den här situationen kommer att spåra ur förr eller senare. Antingen av att den här kunden går hem och att den här börjar plocka upp att butiksbiträdet också är irriterat och förstår inte varför och känner sig inte sedd och inte förstådd. Och den går också hem och inte känner sig nöjd. Och butiksbiträdet känner sig inte heller nöjd. Så för att reda upp den här situationen, och man kan göra det här på många olika sätt, så behöver man se på det här som ett klassrum. Det vill säga för att eleven Ahmed inte ska behöva sitta och vifta hela tiden så kan man säga Ahmed, jag ser dig, du är nästa på min lista. Och man kan alltså göra samma sak i den här kösituationen. Så att man snällt men trevligt avbryter den här kunden och notera nu att den här situationen i den här butiken så skulle lätt avstyras med att jag som butiksbiträde svänger blicken från den här när den andas till den här andra och säger pieni hetki, tulen ihan kohta. Ollaan ihan pian valmiina. Det vill säga för den här lilla nickningen så signalerar till den här första att nu behöver du avrunda. Det signalerar till den andra att jag ser dig. Jag är men också mån om att ge bra kundservice. Den riktigt duktiga, och det här har jag en gång varit med på en Zara-affär i Åbo. Den riktigt duktiga försäljerskan bakom disken som har en jättelång kö så lär sig också att sortera kön. Och det här gör man också i klassrummet. Det vill säga om vi då har Ahmed, Lisa och Pekka som har upp handen. Men jag står och pratar med en fjärde elev. Då kan jag avbryta det här för att sen fråga att vad egentligen är de där korta ärendena. Säg på liksom, med en mening ungefär, vad är ditt ärende? För då kan jag sen skicka vidare dem, kort svara på deras fråga om det är en sån här enmeningssvar. Eller sortera vems ärende har liksom högre prioritet. Och det här kan du göra i en kösituation också på biblioteket. Det vill säga, hej allihopa, välkomna hit. Jag är så jätteglad att alla ni står i min kö. Kan du beskriva ditt ärende med bara en mening så vet jag om jag ska be min kollega också att komma hit. Eller hur liksom, vi ska styra upp den här situationen så att ni inte behöver känna att ni behöver vänta så länge. Eller om ni till exempel kan gå iväg och liksom fortsätta med er grej och jag kommer att hitta er där ni är. Så att behandla kösituationer vid disken som om det vore ett klassrum. Och det här är ganska fantastiskt och det här kan leda till en så mycket bättre situation. Men den här samma situationens upplösning finns på riktigt också även i det här kallt professionella yrkesmässiga new management-tänket också. Det vill säga hur får jag så många som möjligt att känna sig sedda och hörda och förstådda på ett bra sätt. Och det betyder att ditt huvud måste vara på skaft. Jag brukar också göra en övning med magisterstuderande där vi skakar hand. Och jag lärde dem lite teori om hur man skakar hand och det här var också pre-pandemi. Men sen så har jag dem att mingla i en sån här stor grej. Och uppgiften säger jag är att de ska gå omkring, skaka hand, presentera sig kort. Och sen får den andra presentera sig och så säger man tack och så går man vidare till nästa. Och det intressanta som alltid händer, och sen säger jag att lyssna på min vissla. Jag har en liten visselpipa. Eller så klappar jag händerna. Och så säger jag att nu, så fort jag visslar så måste ni frysa precis där ni är. Och då ska vi peka på lite olika grejer här. Och det som händer oavkortat i en finsk situation, en finländsk situation, så är alltså att någon lämnar ensam och har ingen att skaka hand med.
Men parerna ignorerar en sån här tredje part som cirklar för att man är som så lättad för att nu har jag hittat någon att presentera mig för och skaka hand med. Och då brukar jag säga det att nej, och det här måste ni lära er ur en sån här networking-princip också. Det vill säga, man måste hela tiden ha huvudet på skaft i en sån här situation. Vilket betyder att då, även om man artigt lyssnar på den andra, så ser man samtidigt att någon står utan och så bjuder man med dem. Och så sa jag att jag förbjöd faktiskt inte i den här situationen att ni skulle alltid bara vara i par, utan att ni också kan vara i grupp. Den här klassiska saken i Finland om att vi inte presenterar oss mer än en gång. Även om man kanske gissar att folk inte kommer ihåg vad man heter. Så istället blir det den här Siis mikä ton nimi oli? Siis kuka toi oli? Och den här rynkan i pannan sen så blir någonting som den som vi pratar om kan plocka upp och uppfatta som att vi pratar strunt om den. Så att vara medveten om att sådana här små signaler, små finjusteringar i den här situationen som gör att du är mer uppmärksam. Vilket gör att kollegan inte heller behöver stå bakom din rygg eller bredvid dig och vänta som någon sorts bekänt medan du ger någon service. Utan du kan säga vänligt men bestämt till kunden. Pieni hetki, ett ögonblick, och så svänger du dig om till kollegan. Och utan att indikera med ditt ansikte att du är irriterad av avbrottet, utan var förberedd på avbrottet. Lärare är förberedda på avbrottet. Och nu ska du också bli pedagog, fast du ska bli bibliotekspedagog. Utom med ödmjuk och ibland flyger den iväg. Med ödmjuk persistence är ordet på engelska.